Reynolds. Gotcha. Find them, buddy. Bra kontroll så här där. Stabil. Bra tänkt. Oh good, hanging there, buddy. Hang there. Få lite höjd. Där, bra. Där, nu. Power shot. Boom, snyggt. Turn off the pitch. Bra timing. Exakt, återhämta dig. Full återhämtning. Exakt. Bra då. Bra första gången. Han vann. Ja. Killen såg bra ut ändå. Ja, han är bra. Så är det bättre. Det är en stil att hålla kameran. Alltså din. Ja, ja, precis. Bra fokus. Du styr. Rör huvudet kontra när han vill slå. Bra cage control. Seriöst, där. Bra! Avslappnat och fint så där. Ser skitbra ut. That's body shot. That's it. Stay there, buddy.
Exakt, kontra han. Han vill gå kropp hela tiden. Direkt så han rycker, paff. Snyggt! Det är din, det är din! Bra knä! Snyggt, stabil! Stark som fan! Press i face! Börja återhämta dig redan nu! Där! Slappna av. Återhämta dig redan nu. Var det? Är det någon fall? Ja. Två klara. Andra är också trött. Ja, fan bra. Det går stabilt. Säkert. Vi måste ha en fall. Mm. Ja, men han ska fixa det. Jag såg det. Anders till. Alltså han tränar som helst. Ja. Spränger då. De kör han. Mm. Har ju gått på små killar va? Ja. För det, ja, för att rosta där liksom. Kommer inte coachen upp. Det finns ju boxar. Nu är press på så här, han är fett trött. Han är fett trött. Vad ligger med jabben? Exakt så här, det var avslappnat. Klocka i Sarah. Det här. Ryck utan. Ryck benen. In med han. Det är din. Där. Oj, oj, oj. Så ja, jobba. Hand i face, ja, där ja. Va? Grisig. Jobba för avslut. Det här. Foster. Wait, get your hips to the coach. Wait, don't worry about the guard. Guard will help you. Put out there, guard. Get out of there. Get your hips to the cage. Now. Put your back on the cage. Wait. Särna, du hinner se hans lag. Han kör bara pauser. Mike,
upp på ett ben bara. Power shots nu. Upp på fötter, Sara. Vi ska gå. Vi börjar där. Ja. No problem. I don't know. Yeah, I think so. Yes. Yeah, yeah. Of course. And it's a unanimous decision. Sidor Atlas on the blue corner.